Här har vi första sidan på Dagens Nyheter idag. Alliansens agerande har skadat Sverige, lyder rubriken som man då har hämtat och inspiration från en debattartikel du har skrivit. På vilket sätt har Alliansen skadat Sverige? Man har hämtat inspiration, men det är ju ett elände med rubriksättare därför att den där rubriken har ingen täckning i artikelns innehåll. Artikeln är en svidande vidräkning med Socialdemokraternas regeringens hantering av den här IT-skandalen. Men jag ägnar också en del utrymme på slutet åt att förklara varför det var oklokt att fortsätta att föreslå att man skulle väcka misstroendeförklaring mot Hultqvist och varför det är en skillnad mellan honom och de andra ministrarna. Var det rätt att väcka misstroende mot Anna Johansson och Anders Ygeman? Absolut, de har alldeles uppenbart misskött sina ämbeten. Varför det? Ja, Anna Johansson har haft noll koll under ett års tid. Han har inte haft en susning om vad som rör sig på en myndighet under hennes ansvar och trots att hennes departementstjänstemän informerade om. Det är helt exempellöst. Anders Ygeman har ansvaret för krishantering. Säpo låg under honom, det är Säpo som övervakar efterlevnaden av säkerhetsskyddslagstiftningen. Han borde ha fört upp den här frågan i Löfvens säkerhetspolitiska råd, det gjorde han inte. I det säkerhetspolitiska rådet sitter ju förutom Anders Ygeman, eller satt Anders Ygeman, även Peter Hultqvist. Varför inte ansvaret lika tungt hos Peter Hultqvist, menar du? Nej, det är inte hans formella ansvar. Däremot borde han naturligtvis, när han märker att frågan inte kommer upp på säkerhetspolitiska rådet, då borde han ju ha reagerat och tagit upp det själv. Och det kritiserar jag också hårt i artikeln. Men det är inte en grund för att väcka misstroendeförklaring, enligt min mening. Varför då Peter Hultqvist, varför kan han vara kvar som försvarsminister, tycker du? Därför att han har inte begått de här grava felen i sin ämbetsutövning som Anders Ygeman och Anna Johansson har begått. Och det är ett tillräckligt bra skäl. Alltså man måste, det här är det grövsta artilleriet en parlamentariker kan, eller ett parlament kan ta till, misstroendeförklaring. Det måste skötas med viss varsamhet. Och som jag också skriver i artikeln, man ska aldrig använda parlamentariska maktmedel i opposition på ett sätt som man inte kan leva med i regeringsställning. Och det räcker inte med lite allmänt misstroende. Men är Peter Hultqvist en bra försvarsminister? Jag tycker att han har skött sig ganska bra, ja. Jag ser på sociala medier... Men så alltså, är det här handlar ju inte om... Det är en trevlig prick eller vad man tycker i största allmänhet. Alltså misstroendeförklaring... Jag utgår ifrån att alla alliansens riksdagsledamöter misstror samtliga ledamöter och statsråd i regeringen. Men det är ju inte ett skäl för att yrka på misstroendeförklaring. Mm.